välkomna till denna vloggen. Jag har precis kommit hem från jobbet, stress, duschat, ser bara varm soppa till mig som jag ska äta nu. Och om 30 minuter ska vi köra till Växjö, för jag ska fylla i mina ögonbryn för jag har tatuerat dem. Fy fan vad det var stressigt. Jag hoppas att det inte är så mycket trafik inne i Växjö, så att vi kommer i tid. Tror du vi behöver tacka innan? Nej, jag kan tacka i Växjö. Okej, bra. Vi är hemma. Jag har fyllt i ögonbrynen nu. Det var påfyllning. Det blödde tydligen jättemycket, så det typ kunde bli dåligt. Så jag skulle höra av mig om 5 veckor och se liksom hur det ser ut då. Om det har försvunnit jättemycket så får jag göra en påfyllning till. Så här ser de ut just nu. Det gjorde svinont. Men nu ska jag äta macka. Vi köpte en Fanta som jag inte har smakat. Det var typ så här Dark Mystery. Den är svart. Svartgrå. Men lite besk. Vi har vaknat. Vi har klätt på oss. Vi ska gå till Ica. Alltså det här är jättekul. Vad har du gjort på min tröja? Men vadå? Släng den i tvätten. Jag tycker inte det är så farligt. Jag tror det där är du. Nej. Det är också du. Nej. När jag nog ätit curry. Ja. Oh. Du har spitt tankar och här vet jag inte. Mm. Det där vet jag inte heller. Nej, ojsan på banden också. Oh. Nej, men vi ska gå och köpa bullar. Eller frallor. Frallor som heter jag. Mm. Det heter bullar. Jag har ont i mina ögonbryn. Just nu. Det är väldigt fullt. Vi behöver städa lite. Jag behöver starta tvättmaskinen nu. För jag ska tvätta mina kläder gång nummer 2. För jag brukar tvätta dem 2 gånger. Mina arbetskläder, för att de är liksom helt inoljade, så det behövs. Vi kör på det. Alltså, ser ni hur mörkt det är? Alltså det är typ, man skulle kunna tro att klockan är typ så här 8 och det håller på att skymma. Klockan är 12. Jag gick in om Hemtex och jag köpte de här påslagarset och örngott som jag har velat ha jättelänge. Svarta med stjärnor, alltså de ser så jävla sköna ut och de är jättemjuka. Är du glad att vi är hemma, Siri? Ja. Ja. Vill du ha de här i kylskåpet? Ja, du kan lägga dem i kylskåpet. Kolla så mysigt, vi har bullar, vi har påläggen, vi har misar. Vad ska vi titta på? Ska vi inte säga middag med ex? Jo, jag trodde du skulle säga det till dem. Jaha. Vi ska titta på middag med mitt ex. Det gör vi att när vi äter. Ja. En sak som jag gör när jag dricker vatten, för jag är typ så här lite förkyld så jag kan inte dricka vanligt vatten, det är att jag, ska vi se, jag tar lite så här kolsyrat vatten. Så häller jag typ så i glaset. Och sen så fyller jag upp resten av glaset med vanligt vatten från kranen. För att det inte ska bli för mycket bubblor. Vi har hela denna fylld med julgrejer. Alltså vi har ju inte jättemycket, för att vi har typ aldrig julpyntat innan. För vi har inte bott så stort. Sen är jag inte ett jättestort fan av julpynt heller så. Men lite grejer har vi. Vi ska ha dessa, de är köpta på Ikea. Och sen så har vi ju även sladdar till och lampor. It was the night before Christmas. I was closing down for business in my little prison shop. When the bell on the door jingled once more. But somehow I knew, and maybe so did you. Den hänger ju ganska högt upp.
Hur ser hon? Men, och den är lite den är lite sned, men ja, det får vassra. Ja, men jag kan stoppa in det. Jag bytte även till en ny sån här. Oj, gud. För vi har haft Feelway nu inkopplat där en tid för att Siri inte ska kissa över allt. Så nu satte jag i en ny. Vi har även köpt en spray som vi liksom sprayar på sängen och så. För att hålla henne borta. Jag ska dammsuga bordet för det är jättemycket smulor. CBD-diskar. Katterna gör inte ett piss. Sen ska vi välja lite nya fodral till kuddarna. Just nu så ligger ju alla kuddarna bara huller om buller. Men jag tänker att den här rosa, den får inte vara rosa för det passar inte riktigt med det röda. Och den här, den känns lite somrig för det är typ snäckskal. Så då har vi den och den som får byta ut de två. Sen den här med en stjärna på. Jag tror jag ska ha den i hallen. Jag ska ta bort alla kuddar och sånt här. Sen så tror jag att jag ska dammsuga soffan för att den är väldigt hårig. Som dekoration här på bordet så tror jag att jag ska ha detta. Så jag har de här två silvriga ljusstakarna. Sen en sån här glas vasbar. Den är köpt på Jysk och sen så fick jag den här av min mamma. Jag tror att den är köpt på Maxi. Sen så tycker jag att jag ska plocka någon grankvist och sätta i den. Vi har ju även en fransk balkong här ute. Så jag satte upp en liten ljusslinga där ute. Ska fixa bordet här för då ska jag göra lite julfint. Jag ska tvätta våra nya lakan. Lägga på dem imorgon tror jag. Och göra lite juligt i sovrummet. Och sen här i hallen ska jag sätta den andra kudden. Här har vi en leverans med kattsand. För jag ska... Den var helt slut så vi beställde jättemycket. Vi beställde typ kattsand för 1000 spänn. Så jag ska gärna se hur det ser ut där inne. De flyttar på allting, mattor och så här. Och det är kattsand i hela badrummet. Ja. Så jag ska tvätta deras lådor med grönsåpa och allt sånt här. Och byta till ny sand. Och ja. Alltså det är jättevarmt nu när vi hade tänt alla lampor hela bygget. Jag svettas igen. Update på ögonbrynen. De börjar bli väldigt mörka. Och det gör ont när jag rör på dem. De håller på att liksom bli skorpor nu. Jag flyttar lite på grejerna i fönstret. För det såg lite trångt ut när den höga blomman stod mitt i allting. Jag tror jag ska sänka ljusstjärnan lite. För att det känns som den hänger för högt upp. Jag får damp. Vadå? Nej, men det är den här jävla julstjärnan. Vad är det med? Att den inte kan fucking hänga rakt. Jag fick såna här tomtar av Hebbe och sånt. Och vi kan inte ha de här framme på några höjder där sen. Man kommer åt för att hon älskar typ sånt här material. Som här. För att jag fick några andra påskdekorationer av Hebbe också. Som varje sånt här material. Och de är ju... Alltså hon är helt galen. Så hon tar såna och biter sönder. Så där är den ena. Och
Var tog den andra vägen? Här är nummer 2. Så jag tänker... här uppe. Här framstår. Och hon hörde dem. Hon fucking hörde det. Selma. Nej, tänk inte ens tanken. Inte. Inte dina. Så den ljusstjärnan, den får stå här inne. Så jag ska bara koppla in den. Sådär. Det får vara allt för juldekorationerna här inne. Jag tycker det ser lite mänsigt ut med alla stjärnor och så här som vi har. För vi har ändå ganska stora fönster, så det hade varit snyggt med väldigt stora typ stjärnor. Men jag tänkte inte på det när vi köpte dem. Och ja, om vi flyttar senare så kan vi ha mindre fönster. Och då kommer de inte passa. Den kommer nog åka i golvet snart. Har jag en känsla av. Jag har den här duken som jag också har fått av Hebbe. Som jag tänker att jag ska ha på bordet här. Alltså detta är fan det bästa beslutet jag har tagit i hela mitt liv. Att köpa ett runt bord. Alltså mycket bättre. För det tar typ mindre plats. Och det är jävligt snyggt. Och detta är skitbra också för att man kan ta ett här där. Så blir det större. Det har gått sönder. Det får ni kan jag. Det är väl därför det har gått sönder redan. Det är inte jättebra. Valle. Oj. Alltså jag såg såna här små mässingljusstakar. Såna här jättesmå. Idag när jag var på second hand. För vi, alltså vi bråkar en del över stjärnorna. Så jag bara, fuck detta. Så körde jag på Eriks hjälpa. Och då såg jag såna här små mässingljusstakar som jag tyckte var fina. Men jag köpte inte dem. Men jag skulle fan ha gjort det, för det hade passat bra till den här ljusstaken. Sen så tänker jag... Vad tänker jag? Kanske... Någon liten... någon liten vas med någon, något strå av barr. Och kanske lägga mossa i denna. Alltså detta är så sött när man ser detta. När de båda två ligger där. Då får egentligen inte plats. Och nu tvättar sig Masiri också i skil. Alltså jag dör. Alltså det, no, alltså det finns inget sötare. Jo, det är så sötare. Nu har jag gjort mat, pommes, med schnitzel och kantarellsås. Och så ska jag kolla på TV. Jag äter själv ikväll, för Sebbe ska iväg. I vissa fall när man lägger ut i de fantasierna man har, att det kan också bero... kan ta hand om avfall från ledningsverk och just EK4, alltså en kolatom och 4. Alltså jag har suttit och pluggat nu i flera timmar och det är så jävla störigt, men det är en länk till en grej man måste läsa som inte fungerar. Länken funkar inte, det går inte att hitta den, och den behövs för att svara på en av frågorna till, för det är så här, man lämnar in typ så här frågeformulärer, man svarar på frågor från då hela kapitlet. Och till en av frågorna så behöver man den här jävla länken. Och sen så är det även en så här examinerande skrivuppgift som ska lämnas in. Så man också behöver den jävla länken till. Så jag kan ju inte göra något av det. Och sen, alltså jag fattar typ ingenting mer av det jag läser. Och allting är kaos. Och jag har 3 veckor att ta igen. Nu har jag 2 veckor att ta igen. Jag har typ 4 stycken examinerande skrivuppgifter som jag ska göra, och jag dör av stress. Men jag på måndag så ska jag ringa och be dem sänka studietakten så att jag kan komma i fatt.
Så att jag blir färdig med kursen typ i januari istället för i december. Det har liksom funkat bra fram tills jag blir sjuk, för då har jag inte kunnat plugga. För att jag var tvungen att jobba och inte åkat med att göra något annat än att jobba och sommar. Sova. Så nu är det bara kaos. Vi får se. Jag tar paus för idag. För jag orkar inte mer. Så jag ska gå och göra lite hudvård. Se vad jag kan göra med nu när jag har ögonbrynen. Det blir lite jobbigt då. Och sen så kommer snart Sebbe hem. Så får prata lite med han. Sen ska vi gå och lägga oss och sova. Jag är jättetrött. Sebastian. Plättor. Vakna. Plättor. Nu. Ah, Johan. Oj, förlåt. Nej. Alltså, dina morrhår. De är lockiga. Det enda vi har gjort idag är att städa kattlådorna. Men jag är sjuk. Ja, så jag blir sjuk som vanligt. Sjuk i huvudet! Ja. Och... fy fan vad jag är trött. Man måste inte göra någonting på söndag. Söndag är vilodagen. Ja. Fråga Gud. Ja. Jesus. Ja. Jag vet inte, jag kan inte sånt. Sen man chillar också. Ja. Men nej, det var det ju inte. Judarna har inte det söndagen som vilodag, de var lördag. Det var fan Jesus som sa det. Kanske det. Lite svårt fråga nu. Ja. Ja, han kommer snart igen, tror jag. Ja. Jag vet inte vad vi har annan katt är. Hon är borta. Vi hittade ju misen här bakom stolen. Ligger här och sover. Hon tycker om att ha en duk på bordet nu. Är det mysigt? Oh, vad mysigt. En liten trekant med klappar. Ja. Jag är så jävla störd. Snart ser man där ett avsnitt av I huvudet på min mördare. Eller av en... I huvudet av en på mördare. Han är sjuk i huvudet, säger vi. Vi ska gå till Maxi. Och handla lite mat. Lasagne ska vi ha. Och till carbonara. Så alldeles strax ska ni få se stadspulsen. Här på gågatan. Jordpulsen. Som ni kan se. Inga affärer att öppna. Ja, det är ingen affär. Det är en pizzeria. Ja. Så det är helt igenbommat. Ska vi se här. Kolla. Två personer. Åt det hållet. Ja. Vi har köpt pasta. Vi ska göra carbonara och lasagne. Ska jag lägga in dem i frysen? Nej. Det är fett. Spagetti. Men länge har honom. Jag vet inte hur många dagar. Bäst före 28.12.2019. Okej, det är lugnt. Ja, det håller. Vi har lite ostbricka, så vi har köpt lite kex. Vi köpte glögg. Så det är gott. Det är jävligt gott. Flytande margarin. Flytande margarin. Och en. En ost. Ska det här inte köpa? Nej, men vi ska väl äta nu eller? Ja, ska vi äta nu? Ja. Jag är rätt hungrig. Ja. Vi visste inte om vi hade matlagningsgrädde eller hur mycket vi hade. Så vi köpte en sån här liten. Men nu ser jag att vi har typ 3 stycken. Ja, då har vi det helt onödigt då. Ja, men de håller ju typ i 5 år. Ja. Ägg. Sen har vi cheese crunches. Ja, de hade ju kanske inte varit cheese eller. Bacon. Mjölk.
mozzarella. Vi glömde vetemjöl. Ja, det ser ut. Nästan. Men... Först är vi bara köpa det. Ja. Cheddar mozzarella. Just det, ett sånt här ljus. Nu ska vi inte äta. Ska vi inte äta? Nej. Fan, musik är jag med. Ja. En marmelad till osten. Vi är sådana finsmakare. Din grova bästa brödet, godaste brödet. Nu så ska jag visa er hur ni gör en jättegod vegetarisk lasagne. Man kan, eller lacto-ovo-vegetarisk lasagne. Man kan göra den liksom helt vegetarisk slash vegansk. Genom att använda växtbaserad mjölk och växtbaserad ost. Men det kommer inte jag göra idag. Utan vi har köpt vanlig ost och så här. Men det går att byta ut den. Som ni vet. Men det är väldigt enkelt och väldigt gott. Så jag har hällt i färs. Det är ju liksom bara frysen färs. Fast den har tinat lite. Och så har jag hällt i passerade tomater och blandat runt. Det är lite svårt att blanda runt för denna skålen. Den är lite för liten. Men så är det. Vi har ingen stor skål. Sen tar vi lite matlagningsgrädde. Ska tända lite här så man ser lite bättre. Oatly. Bästa matlagningsgrädden. Vi behöver lite mer. Och så vi har såna här små slattar. Överallt. Jag vet inte om någon är gamla eller inte. Jag är fan skiträdd för att använda gamla grejer. Men de luktar inte konstigt i alla fall. Typ allting kommer utanför. Sen kommer jag även använda lasagneplattor av färskpasta. För att det går mycket snabbare att tillaga. Det är ju heller, här är ju ägg i. Så man får ju köpa andra icke färska lasagneplattor. Jag ska ju göra ett två former så jag tar fram. Så jag börjar med ett lager av färs som bara inte så mycket. För vi har liksom, vi köpte inte jättemycket färs. Skulle köpt mer men skitsamma. Så det ser ut så här nu och så ska jag lägga på ett lager av pastaplattorna. Och sen så lägger vi ännu ett lager av färs. Och så ska vi göra bechamelsås. För det är ju det som är det godaste i lasagne. Så, mjölk. Nu har vi bara den här mjölken. Och sen så har jag mjölkfritt margarin. Det finns ett recept på hur man gör bechamelsås. Med hur mycket man ska ha varje. För det är detta. Och så ska man smälta det och så ska man ha i mjöl. För att det ska bli tjockare. Jag kan inte exakta måtten så jag brukar bara hälla i lite vad som känns bra liksom. Kastrull. Vi gör det här. Ofta så behöver man göra mer bechamelsås. Så att den tar slut. Tycker jag. Man kan ju typ inte ha för mycket. 100 gram. Till att börja med. Jo. Sen mjölk. Jag häller i typ ungefär lika mycket som smör. Så blandar vi det. Sen är det ju vetemjölet. Och man ska ju inte ta för mycket för då blir det alldeles för tjockt. Alltså det är så här när jag lagar mat. Alltså jag bara slänger i saker. Jag är inte så bra på att följa recept. Sen så tar jag mozzarellan och häller på. Sen lägger vi på pastaplattor. Så gör vi ett exakt likadant lager till på detta. Denna gången lyckades jag få till lite bättre sås. Så jag använde tips, använd mer mjölk än smör och inte typ lika mycket som jag gjorde förra gången. Utan det här är ju mycket bättre konsistens som ni kan se. Så här ser de ut när de är klara och nu ska de in i ugnen. De är klara. Så här ser det ut. Det ska bli så jävla gott. Mm, kolla. Gott. Vad tycker du om min lasagne?
Jag tycker inte om lasagne, men din lasagne går att äta. Ja, det är bra. Det var allt för vloggen. Jag har något i ögat. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Ni får jättegärna prenumerera på min kanal. Så ses vi i nästa video jag lägger ut. Hejdå!